pirater. Profeten kommer dig, är inblåst på ön Ios i grekiska cykladiska arkipelagen. Som ni ser så ligger piratskuren här och rycker otåligt i förtöjningarna, men det blåser en över 20 meter på havet, endast den stora färjan går. Det finns expressfärjor här, katamaraner, stora katamaraner, bilfärjor, men de rullar inte. Jag förmodar att det beror på att de inte kan hålla farten i sjön, de skulle hoppa för mycket. Bästa hälsningar från Ios.